Finske målvakten Mika Norronen lämnar Malmö Redhawks. 36-åringen kom till SHL-klubben i slutet av oktober men han bara spela en match innan det var dags att packa väskorna igen. Kontraktet bryts i samförstånd då Noronen saknar sin familj skriver Malmö Redhawks på sin hemsida. Så här sa Mika Norronen till Kvällsposten efter att han hade skrivit på för Malmö. My feelings are är bra. Jag är excited to be here här. Uh... Actually excited and waiting for games to start and uh, and uh, yeah I came yesterday and I sort of saw the game yesterday also and uh, so it was good to see what kind of team I came into and uh, you know at least we are working hard so I'm excited to play with them.